Det kan ju inte vara. Ja, det kan vara. Men tekniken kan ju inte vara att kalla att man mining. Krypteringstekniken. Det är krypteringstekniken och det är bara det är, ja. Jag har inget bra svar där. Mining, säg bara det. Alltså, ja. Mining? Ja. Tack så mycket. Paris och Gunnar, var det här er kopp av te? Absolut. Det första tycker jag är intressant. Ja. Bitcoin. Ja. Men vi har för oss att det heter... Blockchain. Mm. Är en oerhört energikrävande teknik så att man får hoppas att bitcoin dör ganska snart för att det är inte det smartaste sättet att använda resurserna på. Nej. Nu kommer ju det bara sjunka efter det här uttalandet kan man säga. och det andra, för att höra och nynnade på lite olika gamla